507, det är en kälke som glider på snön eller isen, jag vet inte vilket. Nej, det är en pulka. Och den ska dras i 200 meter. Så vi vet att sträckan är lika med 200 meter. Vi vet kraften, F, den är lika med 16 newton. Men arbete, det är kraft gånger väg. Men ska man formulera det riktigt så ska det vara kraft i rörelsens riktning gånger väg. Och för att vi ska kunna ta reda på det är alltså inte 16, för den kälken rör sig i den riktningen, eller pulken. Men kraften har ju den här riktningen. Så vi måste ta reda på komposanten till F i rörelseriktningen. Och komposantuppdela, det kan vi nu. Vi tar det vinkelrätta avståndet ner till vår rörelseriktning. Och så ska vi beräkna den här kraften. Den kallar vi för Fx. Det är Fx vi är intresserade av. Och använder vi, då har vi ju en rättvinklig triangel, den kan vi nu. Cosinus för 20 grader är lika med närliggande katet dividerat med hypotenusan. Fx delat med F. Detta ger oss att den sökta kraften, kraften i rörelsens riktning, är lika med F gånger cosinus 20. I vårt fall 16 gånger cosinus 20. Tar vi miniräknaren, sätter igång den. Change batteries är här. 16 gånger cos 20. Man behöver inte slå in parentesen där. Så det blir 15. Ja, vi skriver att det är 15,04. Vi ser att det är lite mer än 15. Därför att det kommer vi tillbaka till lite senare, ska ni få se. Det här var A-uppgiften. Nej, det var det där, så vi är inte färdiga. Vi ska nämligen räkna ut vilket arbete som kraften F utför. Och arbetet är kraft gånger väg, eller mer exakt, kraft i rörelsens riktning gånger väg. Det kan vi, väg, det kallar vi inte väg. Nu säger jag väg och så skriver jag V. V använder vi egentligen som beteckning för hastighet. Nu ska jag vara rätt. Kraft gånger väg, sträcka, S. Alltså, kraft i rörelsens riktning gånger den sträcka som vi har tillryggalagt. Och nu har jag ju räknat ut Fx här. Men jag kunde ju skrivit det direkt som F gånger cosinus 20 gånger sträckan. Och så måste jag sätta en parentes där bara för att inte det ska bli galet. Så fortsätter jag här. Kraften, det är 16 gånger cosinus 20. Sätter en parentes igen. Gånger sträckan, och det var ju 200 meter. Nu kan jag räkna ut det. Där har jag redan räknat ut kraften. Det är alltså 16 gånger cosinus 20. Och så gånger 200. Så det blir 3000 newton. 3007 exakt. Men det säger jag att det är lika med 3 kilo newton. Det var A. Som sagt, det var A. Det är inte lätt det här. B-uppgiften. Vad ska vi göra där? På pulkan verkar det en friktionskraft. Ja, det gör det. Den är ju då riktad åt andra hållet. Den motverkar ju rörelsen. Vi betecknar den med F my. Den är lika med 15 newton. Fast i andra riktningen. Fx rör sig dit. F my rör sig dit. Så är frågan, hur stort arbete utför friktionskraften? Vi kallar det för arbete my. Ja, där vet vi den. Den ligger i samma rörelseriktning. Den har ju ett annat tecken. Om jag struntar i tecknet just nu så får jag bara hålla i minnet att kraften är riktad i motsatt rörelseriktning. Men det är fortfarande samma uttryck, samma formel. Sträckan är också densamma. 200 meter. Och det där blir också 3 kilonewton.
Så i det här fallet, man kan ju se direkt att skulle jag öka den vinkeln här lite grann, då skulle de här 16 newton inte vara tillräckligt för att övervinna friktionskraften. Och alltså skulle jag inte ens kunna rubba pulkan. Men har jag 20 grader eller lägre, då kommer ju verkligen min kraft vara tillräcklig för att övervinna friktionskraften. De är ju motsatt riktade. Och så länge Fx är större än Fmy, då blir det ju ett nettoöverskott i den riktning som man vill. Eller som den här som drar i snöret vill att pulkan ska åka. Men det måste som sagt vara mer än friktionskraften, 3 kN. Och det här är ju lite mer, 3007. Så han kommer att lyckas rubba den. Sen så i C så ställer man sig frågan om det finns fler krafter än F och Fmy som verkar på pulkan. Ja, det gör det. Eftersom vi nu, innan han börjar dra, då ligger ju pulkan stilla här. Eftersom pulkan säkert väger någonting så påverkar ju jordens tyngdkraftfält. Den nu ritar jag över, det blir lite kladdigt men det gör ingenting. Och det är ju det vi kallar för F lika med M gånger G. Men som sagt, den ligger still. Det måste ju innebära att det är en motkraft. Och den kallar vi för normalkraft. Den är lika stor men motriktad. Normalkraft. Normalkrafter uträttar aldrig arbete. De uträttar aldrig något arbete. Därför att de är alltid vinkelräta mot underlaget. Och underlaget är ju den riktning som klossar och pulkor och vad det nu är rör sig. Däremot kan ju tyngdkraften här uträtta ett arbete om vi har ett lutande plan. Och där ligger en kloss så. Då går ju tyngdkraften på det viset. F lika med mg. Normalkraften är vinkelrätt mot underlaget. Den är vinkelrätt där. Och klossen kommer ju, är det ingen kraft upp så kommer den ju glida ner. Då har ju denna här en komposant i rörelsens riktning. Den andra komposanten är motriktad till normalkraften. Så den kan uträtta ett arbete, men normalkraften kan aldrig göra det. I det så ställer man sig frågan, hur skulle en mindre dragkraft än 16 newton kunna ge lika stort arbete som i A? Ja, om jag minskar den här, minskar den ner så att den är horisontell, då måste den ju vara större än 15 för att det ska bli någonting. Men nu så var frågan, vi ska ha samma arbete. Arbete är ju kraft gånger sträcka. Sträckan är hela tiden densamma. Vi ska alltså ha Fx oförändrad. Och det är ju ett, okej, jag ska ta en annan färg här. Jag har andra färger. Om jag minskar vinkeln, säg att jag hade haft den här riktningen på kraften istället. Då kan du ju inse att om Fx är 15, alltså det här är ju mitt Fx, om den fortfarande är samma längd, då kan man ju inse att den röda är ju helt klart kortare än den svarta. Så minskar jag vinkeln så kan den ju, då behöver den röda, då kan den röda vara mindre än 16 för att Fx-komposanten fortfarande ska vara intakt. Så det är väl svaret på D-uppgiften då. Nog om det.